I den här videon ska jag prata om skottet som gick mot Lisbeth. Lisbeth Palme och Olof Palme, de promenerar ju förbi Dekorima-hörnan. Gärningsmannen, som är någonstans nätt bakom eller bredvid dem, avlossar två skott med 1-3 sekunders mellanrum. Det är alltså två skott som avlossas vid Dekorima-hörnan. Ett skott går mot Lisbeth Palme och ett mot Olof Palme. Skottet som går mot Olof Palme är perfekt placerat i ryggradens femte kotpelare och omedelbart dödande. Han är död troligen innan han har nått asfalten, vilket bör ha skett kanske en halv sekund efter skottet mot honom. Skottet som går mot Lisbeth Palme nuddar hennes rygg och skapar ett cirka 3 mm djupt sår vid skulderbladen. Oklart om såret löper över hela ryggen eller om det bara touchar skuldrorna på henne. Jag har läst uppgifter som tyder på båda delar. I övrigt är det här skottet placerat på nästan exakt samma ställe i ryggen som det skottet som träffade Olof Palme. Men skottet mot Lisbeth har alltså kommit från sidan. Vissa menar att detta perfekt placerade skottet tyder på ett proffs. Men i så fall kanske ett proffs som inte hade någon riktigt stark övertygelse att döda henne. För det är ju i allra högsta grad en fråga. Varför gjorde han inte klart jobbet i så fall om han var ett proffs? Om motivet var att döda henne. Han hade ju tid och möjlighet att göra det. Vi vet att skottet mot Lisbeth har en stigande lutning genom kläderna. Vi kan ta fram en bild här som visar hur Lisbeths mockakappa såg ut. Jag har lagt in ett svart streck som visar en vågrätt linje. Och de två gula markeringarna där visar vad ingångshålet är på vänster sida och utgångshålet på höger sida. Och den vita linjen är ju då ungefär hur vinkeln på skottet har varit. Det är alltså svagt stigande. Det här borde betyda, inte med nödvändighet, men det borde betyda att mördaren borde ha skjutit mot Lisbeth Palme med armen något sänkt. Eftersom skottet har kommit från lägre höjd nerifrån och upp med en svag lutning. Man kan ju invända, om man har läst Inge Morelius, att han ju såg gärningsmannen skjuta två skott i ryggen på Olof Palme. Vilket ju kan indikera att han måste ha sett att gärningsmannen sköt båda skotten med höjd hand. Ja, han har förmodligen sett fel då utifrån den tekniska bevisningen, för skottet mot Olof Palme, det har ju skett med höjd hand. Det skottet gick in i ryggraden och ut på framsidan med något nedåtgående kulbana genom kroppen, medan mot Lisbeth Palme är ju förhållandet det motsatta, att kulan går med en stigande bana. Man kan också betänka Anders Björkman, vittnet som gick bakom, som inte har sett alls gärningsmannen höja revolvern egentligen, utan vapnet har varit skymt av mördaren. Den enda rörelse som han har sett är ju den högra handen, gärningsmannens högra hand på Olof Palmes axel. Man kan ju då tänka sig, det är väl troligt att revolven då har varit i gärningsmannens vänstra hand. Man kan på goda grunder utifrån ögonvittnen hävda att skott nummer 1 gick mot Lisbeth Palme. Man kan också hävda att skott nummer 2 gjorde det, men det har inga ögonvittnen uttryckligen hävdat. Man får i så fall argumentera för att polisen inte har varit noggranna i sina förhörsanteckningar. Och visst, det kan man ju acceptera att det har varit så. Eller det kan man ju tänka sig att det har varit så. Och man kan ju också tänka sig eller hävda att skottet i Olof Palmes rygg har varit så pass väl placerat.
det vill säga direkt dödande, och i mittsömmen på rocken att det är svårt, för en gärningsman har gjort det som skott nummer två. Det kräver ju nästan att Olof Palme är gående rakt framåt. Alternativt att han har varit paralyserad eller frusen i ögonblicket så att gärningsmannen har kunnat göra det här perfekta skottet. Annars är det väl ganska tänkbart att Olof Palme hade rört sig bort från skottet och skottet mot honom hade inte varit perfekt placerat så att det går rakt genom kroppen på, rakt genom ryggraden och så vidare. Man kan ju fråga sig hur gärningsmannen fick till denna paralysering i så fall efter skottet mot Lisbeth Palme. Det skulle kunna vara så förstås att själva skottet paralyserar honom och att gärningsmannen då riktar om revolven, men då måste han också kanske antingen backa om skottet har gått av framför Olof Palme mot Lisbeth, eller bara rikta om det om han har skjutit bakom Olof Palmes rygg mot Lisbeth Palme. Jag ska nu utgå ifrån att Lisbeth Palme träffas av skott nummer ett. Bara för tankens skull i alla fall. Man behöver inte tro att det var så. Man måste i så fall, om skott nummer ett gick mot Lisbeth Palme, då måste man verkligen fundera på vilket motiv som skulle ha funnits hos gärningsmannen till detta första skott. Och kanske ännu viktigare, eller ännu svårare, om detta motiv finns att skjuta det första skottet. Bortsett från innehållet i motivet, då måste man också fundera på motivet, eller kanske snarare anledningen till att gärningsmannen i så fall inte sköt fler skott. En revolver har ju 6 skott oftast om den är fulladdad. Jag utesluter väl i stort sett då att han har bara laddat sin revolver med 2 skott. Det vore ju kanske inte så klokt. Man kan omformulera frågan lite och fråga sig vad inom citationstecken avklarade mördaren genom sitt enda och icke-dödande skott mot Lisbeth Palme. Man kan ju föra fram då att svaret på det är att han uppnådde att skrämma henne, kanske skrämma henne till tystnad. Men som jag har nämnt vid tidigare, i en tidigare film, hade hon kanske blivit lika skrämd eller tillräckligt skrämd av till exempel 2 skott rakt mot Olof Palme. Det finns väl ingen anledning att hon skulle bli mer skrämd av att bli beskjuten själv. I alla fall vad jag tänker mig. Man kan fråga sig då alltså, vad uppnådde mördaren med sitt enda skott mot Lisbeth Palme? Han kunde väl inte rimligen vara säker på att hon skulle tiga om vem han var om hon hade bara genom det här första och enda skottet mot henne. Sen kan ju förklaringen vara mer trivial, att det har varit ett vådaskott mot Lisbeth Palme. Och en sak som jag tycker är intressant att tänka så här då, för jag tror att det skulle kunna vara ett vådaskott. Man kan tänka sig att gärningsmannen har haft revolven innanför rocken någonstans, dragit fram det, och i den rörelsen när han drar fram det, för då riktar han ju sannolikt mynningen mot Olof Palme, att i den rörelsen när revolven höjs så har han råkat avfyra revolven och det skottet har snuddat vid Lisbeth Palmes rygg. Detta kan ha fått Olof Palme att ha bromsat upp i steget när han såg revolven eller när han hörde knallen, eller båda och, det kan ju ha skett väldigt snabbt. Och då när skottet brann av och snuddade vid Lisbeth så frös han till. Han var inte beredd på det. En annan sak som är intressant när man närstuderar detta, det är ju vad den här höjda handen tyder på, att mördaren har ena handen på Olof Palmes axel. Det kan ju vara att han riktar in skottet, absolut. Men skulle det också kunna vara för att underlätta att dra fram revolven? Tänk om man till exempel har revolven i ett hölster under armen. Ett axelhölster tror jag det heter.
då skulle ju den här höjda handen kunna också göra det enkelt för honom att dra fram revolvern. Vi vet som sagt att skottet mot Lisbeth Palme har en stigande lutning genom hennes kläder och att mördaren då bör ha skjutit med sänkt hand. Och jag tror att i så fall har det varit ett vådaskott och att det här skottet har brunnit av när gärningsmannen drar fram revolvern. Det kan vara från fickan, det kan vara från ett hölster i bältet, det kan också vara ett hölster i höjd med armhålan eller liknande. Det som talar för detta är att det inte är många vittnen som har sett vapnet. Vapnet har varit dolt för väldigt många och det kan ha åstadkommits genom att mördaren hade det innanför rocken och drog fram det, avlossade två skott ganska snabbt och hölstrade snabbt. Hade han haft det i fickan så hade möjligen någon sett det. Hade han haft till exempel i vänster ficka så borde väl Anders Björkman ha sett det. Och hade han det i höger ficka så skulle väl eventuellt något vittne ute på Sveavägen har sett det. Men i och med att nästan ingen ser vapnet så tycker jag det tyder på att han har haft det innanför rocken. Och då skulle det kunna vara i ett hölster i bältet eller under armen. Och då skulle den här rörelsen när han lägger upp handen på Palmes axel kunna vara för att underlätta att dra fram en revolver och skjuta. Och så möjligen då ett vådaskott med en laddad revolver som går framför Palme och stryker Lisbeths rygg, möjligen. Men återigen, vad är anledningen att mördaren inte skjuter fler skott mot Lisbeth Palme? Om det första skottet gick mot henne så tyder det ju på att det var ett viktigt skott. Å andra sidan sköt han ju inte fler skott mot henne då, när jobbet inte var gjort, utan han sköt Olof Palme med ett dödande skott och nöjde sig därefter. Hur ska man då förklara det första skottet mot Lisbeth Palme?